kommer en första blick, en introduktion till Sandstorm B6, vilket är den sjätte elcykelmodellen vi tar hem och har i vårt sortiment. Den här kommer för 2021. Ja, den är jävligt snygg. Vi kommer ta in den i svart. Ramen finns i en storlek. Och jag kände när jag cyklar på den nu att jag hade sadeln alldeles för lågt ner, för jag fick lite ont i knäna. Jag är inte så van att sitta på en cykel. Men här kan man anpassa sittställningen väldigt mycket. Man har en väldigt rak sittställning i den här, och just ramen är en väldigt stor fördel. Det är en riktigt kraftig ram, men den är gjord av en aluminiumalloy, så den är väldigt lätt. Den har också ett bärhandtag här, så man lyfter den precis i mittpunkten av elcykeln, så du kan bära den med en hand. Och tar du batteriet så väger den nog inte ens 20 kilo. Jag har kört mest elskoters. Jag gillar att gasa. Men även på den här finns det en gasantag. Den här har flera EU-certifikat. Så man kan köpa den här både som elskoter 20 km i timmen. Då får man ha gasantag. Då den ställt till 20 km i timmen. Kan man få den som elcykel. Då kommer den utan gasantag och går i 25. Och sen så kan man få den som antingen LED-A eller LED-B eller som moped. Och då finns det olika hastighet. Den här har en väldigt bra display som heter C600E. En stor fördel med, eller det finns mycket fördelar. Det är ingen sån här LED-display från Space Invaders eran som har tre stycken blinkande LED-lampor. Utan det är en riktig LCD-display. Den har 5 stycken olika assistansnivåer. 0 också som är avstängd och 5 assistansnivåer. Och man ser även på moden Eco, Normal och Power, så man vet ungefär om man hellre vill titta där. Här är en väldigt intressant sak som jag väldigt få elcyklar har, och det är en smart batterispänningsmätare. På nästan alla elcyklar, de enklare med LED-display, då är det bara 3 röda pluppar som håller på och blinkar upp och ner som Night Rider, som inte säger så mycket. Men på många elcyklar så har man en 5 eller 10 gradig skala. Problemet med den här är att den baseras på vad spänningen är precis när du kör. Så en uppförsbacke kommer den här gå ner jättemycket och en nedförsbacke kommer den gå upp jättemycket. Så du har ingen aning om hur mycket batterikapacitet du har kvar. Det här är en smart sådan. Precis som till exempel Bosch och Shimano använder. Jag tror Shimano har det. Jag har bara haft Bosch själv, så jag vet att de... Har man kommit ner till 4 pluppar, då kan den aldrig gå upp till 5 pluppar igen. Och den håller liksom reda på vilket spänningsintervall det är och håller inte på att hoppa upp och ner och upp och ner. Och här visar den även spänningen i flera olika steg. 50 är den på nu, 50,0, men den hade även 52 när jag körde och 54 som ungefär fulladdat. Det är ett 48 volts batteri. Så du kan titta på den här och så vet du precis att det är ungefär, det är 80% kvar av kapaciteten. Får du även spänningen och i pluppar. Sen har du, ja, nu stängde den av, den har auto turn off. Del saker som den här inte har som min elskoter har. Bland annat har den inte blinkers. Det tänkte jag på nu. Det var något tillfälle jag tänkte. Men nu ska jag blinka att jag ska svänga hitåt. Och det har ju normalt inte elcyklar. Men nu finns det en hel del blinkers. Dr. Andy fick senast idag en ny leksak. Bakljus med inbyggd blinkers som man kan sätta på. Ja, han har väl den mellan benen eller röven då. Han köper en hjuling. Han kan inte sätta den på så många andra ställen. Men blinkers, du som kommer från elfordon som har blinkers. Det är klart det går att sätta på. Den här hade ingen framlampa heller, men vi frågade leverantören och de kan sätta på den utan extra kostnad. Annars har vi de här Sunstorm Ignite, för jag börjar ganska tidigt på morgonen klockan 6 och det är kolsvart ute. Så jag kommer behöva bra belysning när jag kör i skogen. Det är 7-växlad Shimano 7 Speed, ska vi se, SIS Index. Tektro bromsar, skivbromsar med vajer, ja, med vajer. Det här kommer inte vara vår toppmodell, utan här kommer vara vår basic-modell. Alltså den är inte dålig eller budget, men vi kunde kunna sälja den för vettigt pris. Man får en fantastisk elcykel för pengarna. Så den har inte jätteavancerade saker som till exempel mittmotor. Det är lätt att få in en mittmotor på den här liksom. Ja. Men det här tror jag kommer bli vår storsäljare däremot, eftersom den erbjuder väldigt mycket som vi vet svenska cyklister vill ha. Den har i stort sett alla de funktionerna man kan önska sig. Och ett pris till ungefär hälften av vad andra liknande cyklar kostar. Den har löstagbart 48 volt 10,5 ampere timmars batteri med Samsung 35E. Det är alltså Samsungs bästa cell. Och det är absolut max som får i det här batteriet. Det är ändå ett väldigt lätt batteri som väger knappt 3 kilo. Och det är max som går att få in i den här ramen. Och det är ändå 500 watttimmar man kan jämföra med de flesta 36 volts batterier. Det är väldigt få elcyklar som säljs med mer än 500 watttimmar. Den har en hål här så man kan ladda den utan att behöva låsa upp den. Den har en RGB-indikator.
som man håller in. Och det grönt lyser att den är fulladdat och röd att den är slut. Så tror jag den har en blå i mitten också. Och det här är en vikbar elcykel. Det är inget som alla efterfrågar. Men det är en fruktansvärt stor fördel när man ska förvara en elcykel. Oavsett om du ska ha den i en bil eller vinterförvaring i ett förråd. Eller när vi ska transportera den till dig. Kartongen blir mycket mindre och fyrkantig. Det är fruktansvärt mycket lättare att skicka den och transportera den än om du har en väldigt avlång elcykel. Så vi kommer kunna erbjuda mycket billigare frakt. Och de kommer också ta mindre plats på vårt lager. Så det är fördel på fördel på fördel med att ha en vikbar. Eller vi kan väl ta två nackdelar till. Det är dels det att den inte har backspeglar. Det har jag blivit ganska van vid nu. Speciellt om man kör snabbt. Eller om man kör sakta så är det bra att kunna titta bakåt. Faktiskt titta innan man sträcker ut handen mitt i näsan på någon som cyklar förbi speglar. Men det är ju självklart att man kan sätta till det på den här. Den har inte kedjeskydd. Den här kommer vi köra ganska mycket på vintern och testa. Men snö är ute och det är väldigt lerigt och du kör djup snö och sånt, kan det komma upp smuts på kedjan som du kan få på kläderna. Så kedjeskydd är någonting som många elcyklar har, men inte den här modellen. Så kedjeskydd är ett måste för dig, då det här är nog inte för modellen för dig. Men den har väldigt stor klinga fram eftersom man ska kunna köra snabbt på den här. Och så ett sjuväxlad kassett här från Shimano. Den har ett sånt här skydd som man inte slår i växeln, för det är så jävla tråkigt. Här har jag kört, just jag körde lite offroad. Det är så jävla tråkigt att man sätter ner foten här eller råkar stöta i någonting. Och så blir hela växeln förstörd och man måste ställa om den igen. Så sånt här skydd är jättebra att ha. Det är inte slut med smarta funktioner idag. Det här upptäckte Raul idag. Krokar för att ha spännband på. Vi har spännband här. Som vi säljer, skitbra spännband. Det här är riktigt bra spännband som man självklart kan få två stycken på köpet. Man sätter ett här bak, sätter fast väskor. Och sen är det ju den här korgen som jag döljer här med mitt skit. Vår bästsäljare hittills är ju Sandstorm B1. Den tar vi inte hem just nu mycket på grund av den här elcykeltullen. Som de här rika elcykelbyggarna i Europa, till exempel idioterna på Biobike som säljer cyklar för 50 000. Och så lyckades göra igenom den jävla EU-reglement så man får betala upp till 90% extra på importkostnaden på elcyklar. Och standarden är liksom 90% extra på alla elcyklar man importerar från Europa. Så det är därför det har försvunnit så jävla många elcykelimportörer i hela Europa. De har tagit död på typ 1000 företag. Bara för att de här snåla jävlarna på Biobike ska fortsätta sälja sitt skit för 50 000 kronor. De kan ju komma tillbaka och hjälpa de svenska kunderna, inte bara vägra svara på e-post. Bara, ja, jag blir galen. Men just våra B1 träffades med väldigt hög tull. Eftersom det är lite mindre företag och inte de största som Giant. Giant lyckades förhandla till sig 30%. Så deras pris gick inte upp lika mycket. Men många andra kinesiska företag har inte samma lobbyister. Och kanaler, vissa företag flyttade till Vietnam. Ecoride flyttade sin Kina-fabrik till Polen, har de sagt i alla fall. Det är mycket sån där skit konsumenterna inte vet, men det tycker jag är kul att babbla om. Så det gör jag. Precis, nu är vi tillbaka till B1-an. En av de stora fördelarna var den här korgen. Den enda elcykel jag visste i Sverige som hade en framkorg då, det var ju Vallereng som kostade 32-35 tusen. En helt okej elcykel, men eller framkorgen var inte speciellt bra. Handtagen låg precis ovanför. Tjena grabbar! Du? Jag står och filmar lite. Ska du lägga upp det på YouTube? Ja, jag kan klippa bort dig. Nej, jag gör inte det. Det får du lova. Ja, två influencer här från Husarviken. Hej, hej. Så. Just det här handtaget de hade var så långt ner så satte man en väska här som gick lite över korgen så ramlade den ut. Så det var ju inte så optimalt. Pendlande stockholmare. Har du en YouTube-video eller har du en YouTube-kanal? Jag har 5 stycken. Precis, den här korgen. Och vi fick ju på första varianten av B1-an. Så satt de fram på har jag för mig. Så de klarade ganska mycket vikt. Men sen gjorde de en uppdaterad version där de hade fästena på sidan här som klarade ännu mera vikt. Och här ser vi ju faktiskt en riktigt rejäl jävla korg som till och med IT skulle bli avundsjuk på. Den här klarar ju fan typ nästan 100 kilo. Nu är den inte ratad för 100 kilo så sätt inte farmor i den här nu. Ni ser de här enorma svetsningarna och kopplingarna till den här. Hur tjocka de här ramarna är. Det här är ingen magnet, jag kan inte kolla om det är stål eller aluminium. Men den är väldigt lätt, troligen aluminium. Men ändå, en rejäl packkorg som inte går sönder. Så här har vi uttaget för lampan också, en 2-polkontakt, antagligen 12 volt. Fästet för lampan var här fram.
En annan sak som är väldigt svårt att få från Kina. 50% av alla leverantörer jag pratar med har inte stänkskärmar på sina hojar. Och de liksom vägrar hitta en lösning. De bara, det var någon som bara, men våra, några jägare i USA som köper utan stänkskärmar. Ja, men har man blod över hela kläderna kanske man inte bryr sig om man blir lite lerig också. Kom igen. Folk som pendlar i Sverige, man vill ha sina kläder lite mindre leriga om det går. Så riktigt bra stänkskärmar är svårt att hitta. Här är vi riktigt bra stänkskärmar, men inte perfekta. Vi kan se att det stängt upp lite till, men det är väldigt svårt att hitta fatbike-skärmar. Jag har inte hittat det någonstans i Europa. Den bakre är riktigt bra. Den främre skulle kunna vara lite längre för att skydda liksom elsystemet och batteriet. Vi ska prata med dem. Men det kan vara väldigt svårt eftersom vi inte kan specialtillverka nya skärmar bara för oss. Den är också hopvikbar, det tänker inte jag visa nu. Men den är ett väldigt smart stöd här, så man slipper ha sönder pedalerna och sen kan stå av sig själv, har jag för mig i alla fall. Precis, och det andra vikbart fäste här, riktigt smart fäste med en spärr så den absolut inte kan gå upp av sig själv. Och samma här, riktigt rejäl spärr, så det här är ingen som bara viker ihop sig när man är ute och stylar för brudarna. Ja, nu har jag inte så många detaljer i huvudet, men det är väl 20x4 tumsdäck. Och vi har inte ekrar i de här. Ekrar gör ju att det blir, jag använder mig för att det blir lite lättare. Men det är ju fruktansvärt jobb att sätta dit dem där. Och ekrar är också någonting som kan gå sönder. Du som har importerat en cykel från Kina vet att de inte är så noga med att sätta dit alla ekrarna tillräckligt hårt. De behöver efterdras efter en jättelång transport. Och känner man på dem så är det liksom några som är lösa. Det gör att hjulen går sönder. Svindyr reparationskostnad. Det här är antagligen aluminium det också. Riktigt rejäla. Här är uttag för reflexer. Det sitter inte här, men det kan vi komplettera med. Det var allt för denna gång. Det kommer säkert mera videos på den här. Vi håller på att förhandla om leverans och pris och sånt. Men här kommer bli enormt prisvärd.